Jävlar, kolla grottan, kolla grottan. Jävlar. Oj. Jävlar. Ja, ja. Åh, helvete. Jag tänker att man kan gå på någon liten bara rundtur och se hur det ser ut runt omkring. Ja, visst, visst. Här är en by också, så jag. Jaha. Vi ser, vad fan, var försvann du nu? Jag simmar över till andra sidan vattnet igen. Men du simmar du tillbaka? Ungefär. Alltså jag såg en by här borta, så jag tänkte gå och kika. Aha, in. Jaha, okej. Okay. Då gick, inte så konstigt att jag inte ser vad det är. Var såg du den byn då? Någonstans? Den är bakom berget här typ. Jaha, där. Men gud, wow. Har du sett den? Ja, nu ser jag. Wow. Jag springer bort till den och ser hur det ser ut där. Jag hänger på. Vad kollar du på? Jag vet knappt själv vad det är. De gammal... Vad kan det vara? Jag vet inte ens vad det är. Det är inte den röda portalen. Jo, det kan det nog heta. Eller vara. Eller är det liksom röda block runt omkring? Ja, röda block och en slags nether, eller vad säger jag? Yeah. Portalgrej. Det menar att se ut som en gammal trasig portal liksom. Ja, exakt. Ja, precis. Det här var en fattig man. Han hade på läderbyxor och en läderlapp. Åh, herregud, det var fattigt. Det var inte mycket att skryta om. Nej. Jag försöker ta mig upp högst upp och börja för att se hur det ser ut på andra sidan och sådär, men Det ser ju inte jätteintressant ut. Det ska finnas så här riktiga alpberg nu för tiden där det är liksom snö, ja. Alltså bra snötoppar. Och jag fattar. Det hade också varit väldigt trevligt. Ja. Men här ser ju, alltså det är ju ganska ballt att det finns liksom den här höga berget, alltså detta berget är ganska högt men platt på toppen. Så man skulle kunna ha liksom ett litet bergskvarter om man bygger en stad här. Och så sen går det ner. Är du på berget ovanför byn eller? Ja. Den är väldigt behaglig liksom, det är som en, jag vill säga, lite fjälllandskap här uppe. Och så går det en flod igen. Jag tror att detta kan vara en jättebra. Alltså den breda vattnet, det är typ som en älv snarare än en sjö. Ska vi se, jag vet inte riktigt vart du är exakt. Jag är uppe på berget nu, men jag ser det inte. Jag ser ingen flod. Men nej, jag ska se. Är du mera åt portalhållet, tror jag? Eller ser du byn liksom? Så kan absolut. Jag ser byn, ja. Vi gör den biten av byn som är längst upp på berget. Men gud. Det är två hus liksom som är uppe på berget. Ja, men, och med två träd, va? Ja, ja. Ja, precis. Jag står nästan vid den nu. Okej. Okay. Hur fan ser vi inte varandra? Ja. Ja, men där är du på andra sidan. Där är du. Ja, nu, ja. Där, ja. Där, ja, var men, du. Men om man kollar ner här liksom. Nu ska vi se här. Där portalen är. Ja. Ja. Ser du sjön är så jävla avlång så den ser ut som en älv. Som ja, går igenom. Det gör den verkligen. Ja, verkligen.
Så det... hade det varit jättehöga berg vid sidan av på båda sidor, så hade det varit lite fjordigt liksom. Ja, ja, exakt. Och det hade varit ännu finare. Det hade varit jävligt mäktigt att bygga en stad runt en fjord. Ja. Eller hur? Men så här, som det är nu. Ja. Tänk dig liksom att man kan ha några hus här nere. Några hus uppe på den här. För här är ju så jävla fjälllandskapet uppe på berget. Ja, ja, verkligen, verkligen. Och även så finns det ju det här mindre berget borta i skogen där man kanske kan ha lite mera timmerhus eller någonting, jag vet inte. Ja, precis. Men visst ser det hyfsat ut för att ha en stad här? Det tycker jag verkligen. Frågan är vart man ska bygga lite houses då? Ja. Och vad man kan tänkas göra. Och man kanske också att man vill göra någon slags... Jag hade velat haft, det hade varit kul att ha liksom om man kunde hitta eller om det finns i närheten liksom en sån där riktigt liksom hög, riktigt högt berg och kanske en riktigt så här wow, grotta liksom. Ja, det hade varit, ja, det hade jag älskat ännu mer. Vi kan ju gå runt lite och kolla vad det finns, för det ska finnas sjuka berg nu för tiden som inte fanns i gamla Minecraft. Ja, för jag tycker det är absolut värt att typ gå runt lite och se om vi hittar något ännu fetare. Alltså vi kan ju ändå hålla oss ganska nära, men liksom, det kan vara kul att bara kolla lite och se vad det finns liksom. Ja. Det kanske finns, vad vet vi liksom, det kanske finns något helt sjukt fet liksom, eller som är ännu fetare liksom, ganska nära liksom. Det kan ju bara vara kul att gå runt och kolla lite. Åh, här var fan också nice. Ja, just det. Här är lite mer fjordigt. Här är mer fjordigt. Här är mycket mer fjordigt. Här får jag faktiskt mer vibe för. Ja. Jag får typ ännu mer vibes här faktiskt. Om man ska bygga något. Just att det, ja, det är fan, det är jävla, det är fan fjord. Lite klipphoppning. ska jag, du vet vad? Vi gör så här då. Jag slänger ner den här så kan du mäta hur långt ner. Hur långt är det? Är det 25 eller vad är det? Ja, skulle nog tro att det är 20 alltså. Men alltså, jag vet inte om jag vågar hoppa här, Carl. Det är jävligt högt. Jag får fan lite svindel alltså. Jag skulle jag göra en jättefin 360 och så bara fullständigt misslyckas jag. Det var inte bra. Alltså, jag får såna vibes här. Det här är ju perfekt ju. Det här är ju... Du. Där borta, och det hållet ser ut att vara så här stora tallgranar. Ja, just det. Vad är det för typ av skog? Eller typ liksom... Är det... Ja, det finns en typ av skog som är liksom extra stora tallar bara. Vi kan kolla, åka bort dit och kolla. Fan, hur känns det, du simmar så jäkla fort alltså. Och det skjuter någon pilbåge under vattnet här. Är det det som... Det är någon jävla det är någon jävla zombie. Du, vi gör så här. Jag ser du hoppa in i båten. Så. Så åker vi snabbt bort till skogarna. Det gjorde vi verkligen. Och se, jävlar, ser du berget? Jag ser inte det för du är i vägen. Och det är ett jätteberg här. Är det där? Det är helt galet. Men ser du liksom hur högt det här berget är bara? Så det var otroligt högt. Ja, det är sjukt högt. Jag blir nyfiken på bergsbestigning. Eller hur? Jag blir lite sugen idag. Alltså, Kebby, fan ingenting mot det här, alltså. Alltså, jag har fan skitont i tummen nu, alltså. Efter allt mellanslag, alltså. Space. Och vad är det för stenar, typ? Är det lite så här, det ska vara någon gammal... Ja, det är lite mossiga stenar. Ja, precis. Alltså, kolla skogen. Ja, det är riktigt mäktigt. Du, allvarligt talat. Tänk att belysa den här, hela den här skogen mitt i natten. Oh wow. Eller hur?
Då har vi en jävla trollskog liksom. Då har vi jävla trollskog. Fattar vad nej. Och du vet, man belyser den så att man inte ser ljuset. Man ser inte lamporna, man ser bara att det är ljus liksom. Riktigt sick. Ja. Alltså jag blir ju... Vad ska de här stenarna föreställa? Ska det bara föreställa en massa gamla... Liksom gamla murar eller vad ska det... Jävlar, kolla grottan! Kolla grottan! Jävlar! Jävlar! Helvete! Här är bungee jump alltså. Kan man göra det på Minecraft? Bungee jump. Här är ju värsta bungee jump stället alltså. Fy fan. Ja, jag skulle så gärna vilja bungee jumpa här om det var på riktigt. Oh my fucking god. Alltså tänk att göra en jävla bungee jump här alltså. Jävlar. Oh my god. Alltså, och du vet, då ska man göra det i det hålet så att det kommer en jävla så att det kommer en jag var nära på lite bungee jump här. Åh herregud. Det här har varit väldigt tråkigt. Då ska man göra det i det hålet så att man kommer ännu längre ner liksom. Ja, alltså det där helvete är... vad nice. Tänk att göra en liten stuga här också liksom. Mitt i en jävla liksom håla. Fy fan. Fan att man inte kan bungee jumpa i Minecraft alltså. Det är fan nästa steg alltså. Jajamän. Så roligt, för jag har inte sett den här nya skogen. Nej, men eller hur? Alltså det här har funnits ändå i ganska många år, men det är riktigt... Det här var en liten hål, ja. Ja, det var det. Skulle kunna ha varit ett litet björn i det typ, eller lite så här, du vet, att de gömmer sig där inne någonstans. Just det, för detta ser ut som mursten för dig, eller hur? Ja. Det är för att du har Lekare 60 pack. Det är liksom det man får när man joinar den här servern. Men egentligen så är de lite mera, alltså tänk dig. Ännu mer fjord vibe. Ännu mer fjord vibe. Ja, ser du grottan där borta? Jajamensan, grottorna. Ja. Det är typ två asfeta grottor. Alltså jag får en känsla av att det här området vill man utnyttja inte genom att bygga en central stad liksom, utan snarare att folk bygger sina baser med så här typ, alla har varsin ranch som är 100 block ifrån varandra och så har man så här stigar emellan, men så varje gång man kommer till någons ranch så är det en ny, alltså det är fint på sitt sätt liksom, för allting är så annorlunda. Vet du vad man nästan kan kalla det? Sommarstuga. Ja, alltså ett stort jävla sommarstugaområde. Ja, alla som liksom spelar på servern har sin egna lilla sommarstuga liksom. Men ska vi dra till landet eller? Ja, det är faktiskt exakt rätt vibe för detta. Det är verkligen landet, eller liksom landet, stugan känsla liksom, fjällstuga känsla liksom. Ja. Verkligen. Fan vad vi ska bo grannar som fjällstugekompisar när vi blir vuxna. Eller hur? Oh my god. Du och jag, vi ska ha varsin lya eller liksom en liten stuga eller vad man nu vill ha liksom. Och så ska vi, det ska vara liksom typ som du säger i Norge eller någonting, något riktigt nice liksom. Och så ska det vara så här, det ska vara liksom jättenära naturen typ liksom. Ja, vi ska vara fjällvandringsstugegrannar liksom, eller hur? Ja, alltså 110. Ja. Där har du lite snöbeklädda berg också. Åh, vi drar dit. Ja, förstås. Jävlar, Karl, fan, jag får såna jag blir helt galen. Det här är ju så nice. Jävlar vilken hög björk. Ja, det var fan inte dåligt. Nästan 15-17 block alltså, minst. Ja. Vet du vad långa det var? Det är så jävla fint det här, va? Får du också så här lite... Jag blir typ sorgsen att detta inte är verkligheten.
Hur menar du? Ja, nu fattar jag vad du menar. Ja, 100%. Jag håller verkligen med dig. Man önskar att man var där på riktigt. Liksom. Solen börjar gå ner, va? Så jag tänker att vi Ja. sover. Vänta. Vänta alldeles strax då. Där är jag. Såna. Jajamän. Oj, jävlar. Vänta. Så. Du kan behålla sängen förresten. Ah, right. Det är ju Right. helt värdelöst att jag ska ta hand om våra sängar. Ja, det blir så jobbigt att bära liksom. Är detta sånt här? Det här är snö... Ja, nej, det är inte Nej, sånt är det snö. snöblock? Ja, exakt. Så det är extra... Nej! Det finns Nej, till och vad med... nice! Det finns till och med Nej, vad på de riktigt... kul! Det har jag aldrig sett. Ja, en annan skulle ju kunna tro att du aldrig har sverat Minecraft, men det är för att du har varit så isolerad på Antares, right? Majoriteten av tiden du spelat Minecraft har varit i Antares. Ja, men det är alltså jävla, ja, det har du nog helt rätt i. Men vadå, det här snöblock, har det verkligen funnits innan? Har du det? Ja, snöblock har funnits sedan innan jag började spela Minecraft. Men Skojar du? Och jag inte har att de aldrig skapar... sett det. Vi är uppe på glaciärmark! Wow. Det Shit, här... shit. Har vi klätterkunskaperna nu för att bestiga berget Ja, här? jag har ju inte någon utbildning i glaciärvandring, men vi får vara försiktiga med sprickor här. Vågar vi verkligen detta? Vågar vi verkligen detta? Ja, kolla. Akta glaciärsprickorna. Jävlar, och jävlar, och Wow! jävlar. Ja, det roliga är att det spelar ingen roll. Du kan gå med plastpåsar på fötterna, för så länge du håller shift så trillar du inte. Oh my god. Men Det här alltså, var så vackert, Carl. ja, alltså så här vill jag ha en typ av fjällstuga och så nere i dalen vill Ja, jag ha en annan typ av fjällstuga. eller hur? Eller hur? Men vad sjukt att jag aldrig har sett snöblock, för det har jag Alltså, faktiskt inte. to Jag be visste inte fair, att det fanns. jag tror inte att snöblock har genererat naturligt under lång tid, utan det har varit så här att om du plockar upp fyra stycken snöbollar så kan du crafta ett Ja. snöblock. Men de har inte funnits i Ah, naturen. Så jag fattar. att de finns i naturen är faktiskt nytt för typ, jag tror det kom för ett år sedan eller något. Ja, men då tycker jag faktiskt inte att det är så konstigt. För när Nej. fan skulle jag göra ett snöblock liksom? När... Nej, men exakt. Och av vilken anledning? Ja, för det Nej, jag känner kändes på det. som att liksom, jag lyssnar ju på vad du säger, så säger du att det här har funnits sedan börja, då tror jag ju dig. Liksom. Men jag kan ju säga att jag har aldrig sett snöblock, så det hade inte förvånat mig om det var nytt. Och vad är detta? Är det första flugsvamp-town, eller vad Ja, är det här är... Ja, här är det? det så mörkt Jävlar! att till och med skelett spånar på dagen. Det säger en Så hel del. vi kanske inte ska vara för Jävlar länge vad i... tjocka träd! Exakt. Ja, det här är väldigt... Och kolla här! Här kan man nu kan vi springa helt och hållet på trätopparna. Nej, vad kul! Det här älskar jag. Det här är ju fantastiskt, ja. Och kolla, här är också mer berg. Det här Som är... kan man kalla för trädtoppsvandring då. Ja, jajamän. Inte bergstopp, utan nu är det trädtoppsvandring här. Ja. Nu kan man fråga sig, är det dyrt? Och man kan säga, ja, det kostar många kronor. Ja. Ja, där var jag till och med lite rolig också på köpet. Jag är så imponerad. Snöblock, alltså. Det är klart att det ska finnas snöblock, liksom. Och ser du hur Men det vad lyser i grottan? är detta för något? Och Och akta! jävla creep! Och Och jävla så creep! Och puttar jag jävla... honom mot dig. Det var ju korkat. Det var ju schysst. Vad är det som lyser? Oh my god. Ja, Vad är det som lyser? Är det bär, eller vad fan är det? Ja, jag tror att det är bär av något slag. Vad säger du? Är det Ja, det någon är en jävla råtta? sån. Vad är Jag det tror för att något? Är det en det är någon råtta, eller vad är det? jävla salamander. Salamandel? Eller någonting, vad heter de? Jag har ingen aning. Men den verkar ju inte vilja Alltså, komma det ut under här är sin... ju fantastiskt vackert. Ja, vad coolt att grottan liksom gick neråt hela tiden, men vi är fortfarande i dagsljus liksom. Ja, verkligen.
Men fortfarande, vad är det för, vad är det för något? Jag vet inte. Jag, vad heter alltså, de? Vad heter det? Glowberries. Kan du äta dem? Ja, vi testar. Ja, jag är inte hungrig. Okej, okay, jag har... Du kanske är hungrig. Ja, de gav en köttbit. Ja, ja, men då så. Alltså så här, nu... Ja, där är ännu mer... Vad är det? Jävlar! Fan, man hittar bara nytt. Ja. Alltså fan, jag kommer inte hitta tillbaka till fjolarna nu. Nej, alltså jag hoppas att jag har tillräckligt med... lokalsinne i Minecraft. Alltså i verkligheten har jag ju lokalsinne som en guldfisk. Men i Minecraft tror jag att jag har bättre, för jag spenderar mer tid i Minecraft. I verkligheten. Aj, det är en jävla snopp uppe på berget. Oh my god, det såg inte jag förrän nu. Ja, du såg inte den. Det var den jag bara reagerade på. Ja, just det, du har 12 nu. Jag har 16, det var därför jag reagerade. Ja, oh my god, den är en vass snopp, ja. Ja, ja, jag tänkte vi måste gå upp och kolla på den. Vem vill inte se snopp, liksom? Eller... jag har inte sett tillräckligt med snopp här i mitt liv. Här har vi... Oj, här har vi snö. Oj. Oh, nej, här... nej, men... Åh, oh, oh, jävlar! Nej, men vad... Och det, är så, det här är en ny typ av snö. Det här är hoppa inte upp i snö. Hoppa ner. Jag gräver bort snö. Det här är en helt ny typ av snö där man faktiskt fryser. Och sjunker ner. Alltså det är så här pudersnö typ. Nej men gud. Så vi tar en annan väg. Vi tar en annan väg. Man får ta på sådana här tennisracket på fötterna. Så man inte kunger ner. Ja, undrar det finns. Kan man göra tennisracket på fötterna? Det är en get. Det är första gången jag ser en get på Lekani. Jag tänkte just säga, det är första gången jag ser en get i Minecraft. Det är inte omöjligt att det är det för mig också. Wow! Bergsget det var, alltså. Det var fan mäktigt alltså. Och här är bergstoppar som fan. Ja. Ja, det var otroliga bergstoppar. Nästan som man vill gå upp och se, kolla på det. Jag laggar så jävla mycket just nu. Jag fattar. Så fort jag... Alltså så här, om jag kollar uppåt, inget lagg alls. Kollar jag neråt, jättemycket lagg. Jag tror att det är för att jag har löv... Om jag gör så här, att jag sätter den till fast. Så försvinner alla lövskuggor. Ja, det här var ju så jävla värt. Då kanske jag kan ha 16 igen. Ska vi se. Vänta. Kommer man upp nu då kanske? Nej. Det var inte mycket man kom upp. Här då? Nej, åh jävlar, det är fan rakt upp. Vi måste typ gå ännu längre upp. Yeah. Om vi vill komma upp så måste vi typ... Alltså, jag känner ju en som har sitt hus inbyggt i ett berg på Minecraft. Ja, han jag kanske skulle kunna bygga ett till här. Ja, det skulle han verkligen kunna göra. Om man, bara man hade det liksom. Det hade varit kul. Eller hur? Oj, och vi var inte ens på toppen. Det här är sån jävla bergsbestigning. Vi går här liksom och det börjar bli natt och, ja, och vi bara... Och vi höll på att sjunka och frysa ihjäl. Ja, det här är bergsbestigning på riktigt. Ja, det är det verkligen. Fan, jag börjar frysa lite nu när jag ser. Jag älskar att jag har gräs på mig som heter azalea. Den heter azalea som är i Slottsskogen. Wow. Jävligt roligt eller? Ja, vi kan gå lägga oss på toppen då. Ja, jag tänkte just vi gör det. Snacka om att vakna på topp. Varför lämnar jag? Jag vet inte ens själv varför jag gjorde det. Jag kunde bara placerat ut min säng, men jag gjorde inte det.
Nu börjar det lagga för mig igen, så det var ju skitsamma. Åh, helvete vad stor skogen är. Ja. Alltså, den sträcker sig hur långt som helst. Jag funderar på om... Va? Jag begärde oss inte här. Bara de här koordinaterna där vi är, så försöker vi ta oss tillbaka till fjorden. Ja, just det. Jag öppnar F3 och tar en screenshot. Ta en jävla screenshot, för här är ju faktiskt fantastiskt. Yeah. Alltså, det är inte snack om att vet vad vi måste göra. Vi måste ju såklart göra en toppstuga här. Ja. Ja. Eller hur? Eller hur? Ett sånt måste... litet skyddsrum, ja, typ. Ja, ja. Ett litet skyddsrum. Och så typ att, så här. ett litet så här. Du har bestigit högsta berget, ja. Liksom. Eller där. Ja. Rätt. Oh, jävlar, fuck. Och typ här. Vänta. Här är fan också vibe, alltså. Det är nice. Det här tror jag är sjunksnö. Okej. Okay. Nej. Nej, jag såg fel. Vad kusigt om man inte vet om det är sjunksnö eller inte. Ja, kan man se skillnad eller kommer det bara som en överraskning? Jag har ingen aning. Alltså, jag har aldrig varit med om att sjunka i snö. Jag bara vet att det går. Vad sjukt. Alltså, det är ju roligt alltså. Men du, nu tror jag vi går jättefel, va? Jag tror att vi är på väg rätt. Ja, här var det sjunksnö. Ja, jo, men vi går rätt. Det ser jag på koordinaterna. Oh, jävlar. Oh, jag var nära på att sjunka. Vi går inte tillbaka vägen vi kom, men vi har typ gått lite i en cirkel, så vi går tillbaka. Okej, okay. All right. Nu ska vi se, är vi nu på toppen av det berg vi såg på andra sidan? Nej, vart fan är vi nu? Jo, men du, där är jag ju på dagen. Ser du? Fan, vad sjukt att du satte det så rätt, alltså. Ja, där är jag. Nice. Ja, jag är imponerad att du satte dig så rätt, alltså. Som sagt, jag har inget lokalsinne i verkliga livet, men i Minecraft finns det. Sen dubbelkollade jag med koordinater också, så jag visste att vi var på det rätt håll. Ja, det. Men ja, jag hade en tanke om att det var hitåt vi skulle. Vad sjukt att du ändå... Ja. Men sen, för jag så här fick också inte känslan av att vi... Ja. Jag har ju i princip lett oss hela vägen. Ja. Och det är mycket lättare att komma ihåg hur man rör sig om man leder än om man följer. Det har du fan rätt i, och det tänkte jag inte ens på förrän du sa det. Det make ju väldigt more sense, liksom. Ja. Jag har ju verkligen bara wow, vi går dit. Ja, jag följer med. Ser du den? Alltså, här går det in en liten vatten i grottan, liksom. Det går in. Ja. Tänk att så här, den redan har gått. Du ser att den fortsätter in en bit, liksom. Ja. Alltså, där har en hamn och sen en stor jävla undermarkbas där, så man paddlar in där och så bara så är det världens jävla militärbas där. Hur ser det ut här? Ja, det vill jag också se. Det är bara mörkt. Tänk att göra en stad i hela jävla berget, som en liten bergavik, liksom. Ja. Fast med vatten, liksom. Ja, det är ganska litet. Det är sjukt litet. Men då antar jag att vad som händer nu är att jag avslutar inspelningen i alla fall. Sen kanske vi fortsätter bygga någonting, men med det här avsnittet, eller de här avsnitten, vi har spelat in ganska länge. Typ en timme nästan. Ja, alltså sen du kom in har det varit ungefär en timme, ja. Och innan det hade jag spelat in ungefär en timme innan det. Wow. Men allting kommer inte vara med heller. Nej, men ja. Perfekt med solnedgång här. För jag tänker så här. Om du spelar på Lekani, kom hit och bygg något. Vi har ju sett hur jävla grymt det är. Och det känns som att det kan vara nice med en liten nystart bort från det gamla, liksom. Om du inte spelar på Lekani, men vill bygga något här ändå, ansök till Lekani. För vi välkomnar folk basically hela tiden. Så medan solen går ner så säger jag, prenumerera för mera, så ses vi nästa avsnitt. Ja, vad tänker jag göra. Hej då!